Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Super Mario Advance 4, eller Super Mario Bros 3 om man nu vill säga det. I förra avsnittet så körde vi värld 4 bland annat. Jag kommer inte ihåg riktigt, det var ganska länge sedan som jag spelade in senast, bara för någon 2 veckor sedan kanske. Det är sånt som kan hända. Ska vi se. Väldigt, alltså. Jag kommer ihåg att det var lite input delay i alla fall, men kommer då att det var så här mycket. Alltså jag borde egentligen testa och se om det är verkligen så här mycket input delay. Jag bara får för mig att ibland är det typ min Elgato som skapar all delayen. Fråga mig inte varför, men det är bara någon sån här grej jag bara får för mig typ. Woop, woop, woop. Ta det lite lugnt. Så jag får testa sen. Och se om det är likadant när jag väl kopplar ur min Elgato från min Retron 5. Får se om jag även kanske kan påbörja spela in resten, eller resten. Påbörja min nya Let's Play också som kommer efter Castlevania. Så vi har Memory, och Memory tar jag för mig att det inte det har gått så här jättebra på för oss. Ska vi se. 20 mint. Jag tror att det är där. Okej, det var det definitivt inte. Då går vi till andra banan och ser vad som finns där för oss. Det finns ett rör. Väldigt rörigt. Så dåligt skämt. Det är faktiskt ett ganska dåligt skämt. Jag måste vara ärlig och säga det faktiskt. Ursäkta för er Let's Players som har faktiskt dragit det skämtet typ miljarder gånger. Vad hände, vad hände, vad hände? Hallå, upp då. Ja, whatever. Man kan ta det här hållet också. Det är bara det att där uppe så har jag för mig att man får typ extra liv eller någonting. Det är i alla fall vad jag har fått för mig att det ska finnas. Men vi kan gå ner i det här röret också. Men ursäkta i alla fall för de som har dragit det skämtet i deras Let's Player. Let's Player, alltså Let's Plays menar jag. Jag har typ inte någon förmåga att prata där, känns som. Så lång är jag inte, nej. Ja, du. Så det var faktiskt ganska länge sedan som jag spelade in. Och det finns många olika förklaringar. Den största förklaringen är att det är faktiskt sommar nu. Och det är inte alltid säkert att man orkar sätta sig med stängd dörr. Jag hoppas att sätta sig i sin studio. Jag menar, detta är ingen studio, detta är mitt rum. Jag tänkte helt nu på en helt annan sak. Jag sitter i mitt rum ganska ofta, men ofta vill man inte göra det med stängd dörr. Definitivt inte om man bor här. Då är det liksom, då är man körd alltså, för då svettas man ordentligt. Vilket jag gör här nu, men jag gör det för att jag vill göra detta. Jag behöver få detta gjort också. Så jag tänker att vi ska gå trean, spana där uppe sen. Om vi bara kan komma förbi den här Hammerbron. Hammarbröderna. Jag vågar inte. Okej, jag fick honom när jag dog mot honom sen. Så här, det här hade varit bättre om jag hade tagit en stjärna kanske istället. Vi tar tredje banan. Så får vi se om den kanske rör sig, den kanske går in eller någonting. Så taskig brukar den vara. Är det den här banan med skon nu? Ja, det var den. Goombas i skor. Det är trevligt. Så vad har jag gjort den senaste tiden nu när jag inte har spelat in? Jag har faktiskt gjort massvis med grejer egentligen. Jag gör någonting dagligen. Oftast. Jag försöker faktiskt titta på saker att göra nu för tiden. För att alltså det låter jättepartiskt att säga att mitt liv är väldigt tråkigt, men jag ska inte säga att det är tråkigt. Det är mer att det inte kanske händer så jättemycket. Liksom man är arbetslös och liksom, jag menar, jag tänker på typ er som går i skola och sånt där. Ni ska faktiskt vara glada över att ni går i skola. Och väl kan njuta av själva ledigheten.
För jag ska vara ärlig och säga att jag, typiskt, jag njuter inte sådär jättemycket av ledigheten just nu. Nu tycker jag bara att den är i vägen och typ ser fram mer mot typ hösten eller någonting. Men, ja. Det är väl antagligen bara jag som känner så. Ska vi se om jag kan knocka och spela om med honom istället. Och inte alls så som jag hade hoppats på. En P-Wing. Ska vi se om vi har någon annan power-up som jag skulle kunna använda. Svampen är väl typ det bästa vi har. Alltså vi har ju P-Wings, men jag vet inte riktigt om jag vill slösa på dem. Det var faktiskt så att jag tänkte faktiskt nästan spela om de här första avsnitten. Bara för att det gick så dåligt och min commentary var ju sämsta jag gjort på flera år, tror jag. Men jag tänkte, nej. Ni ska få plågas av min dåliga commentary. Om ni nu tycker den är så dålig egentligen. Det var inte att jag liksom inte pratade någonting. Jag pratade, det gjorde jag. Men jag pratade kanske inte om spelet som många andra hoppas på. Utan det var mer att jag bara rantade om allt möjligt som finns i världen. Vilket jag gör just nu med, men whatever. Svamp, svamp. Och jag lyckas inte ta den. Men så är det i alla fall. Och jag hoppas att väl att man ska kunna få ett jobb i alla fall till nästa gång det är sommar. Fast visserligen, då har man ju semester ändå. Men det är bara att då är det lite skillnad. Det är lite skillnad mellan att ha semester och vara arbetslös nästan året runt. Vilket jag har varit den senaste tiden. Eller senaste tiden. Jag har inte haft ett jobb ju alls. Så att men jag tror att man värdesätter ledigheten mer när man är iväg på dagarna. Ska vi se, jag tror vi tar en stjärna faktiskt. Ja, det gör vi. Vi tar den i alla fall. För jag vill ha den där memory-grejen. Eller inte memory, men tre rad-grejen. Så. Zopp. Och svamp. Eller stjärna menar jag. Ska vi kolla om vi kan lyckas få någonting härifrån då. Stjärna. Kom igen. Stjärna. Och stjärna. 5 liv. Någonting positivt gör vi i alla fall i det här avsnittet. Det är ju positivt i alla fall. Vi kommer inte göra slottet, utan vi kommer direkt climba upp till nästa del av världen. Ska vi se. Jag kommer faktiskt inte, alltså, om det är så att om det är så att det är typ input delay eller någonting i Game Boy Advance-versionen, då är det värdelöst. Jag spelade faktiskt igenom Super Mario Advance, alltså Super Mario Bros. 2 porten. Och jag måste säga att jag är faktiskt glad över att jag spelade igenom det en gång innan jag gör en Let's Play på det. För att, tro det eller ej, men det är mer än bara en bot. De har faktiskt gjort om lite saker. De la in en helt ny boss. Gjorde de bland annat sådana saker. Jag ska inte spoila allt för mycket, men några små saker var i alla fall ändrade. Som var ganska så nice. Så det blir nog ganska så coolt att spela på kanalen. Men det kommer inte komma än på ett tag. Jag har ju redan sagt i någon annan Let's Play eller vad det var. Nej, det var i en vlogg var det. Hur mitt schema kommer vara. Just nu spelar jag Super Mario Advance 4 och ja, jag vill säga va. Och det är liksom Castlevania, men efter det så kommer ju A Link to the Past. Vilket redan är ute vid det här laget. Men ja, i alla fall. Jag hoppas i alla fall att ni kommer och tycker att det är lite roligt i alla fall att jag gör någonting på kanalen under den här sommaren. Jag kommer ihåg ett tag när det var så populärt att typ ta
ta paus under sommaren. Jag kommer ihåg en annan YouTuber, eller vad man nu vill säga. En... ja, vi kan säga YouTuber. Jag höll på att säga recensionssnubbe, men jag tänkte på Egon Eagle. Han typ såhär, sa att han skulle ta paus under sommaren för att alla andra gjorde det. Och jag tänkte bara, ja, men visst, då så. Gör du så. Gör som alla andra, ja. Men jag ska ju faktiskt inte iväg under... Alltså, jag brukar faktiskt väldigt sällan åka iväg under sommaren. Är det någonstans jag åker iväg varje sommar, eller alltså under sommaren, då är liksom bara små resor, typ åker iväg typ 10, 15, kanske 20 mil, men sen ändå kommer hem på kvällen igen, så att man förlorar kanske bara en dag liksom här och där, men någon gång åker man ju till Lövmarknaden, eller vilket är en gång då ju. Och sen är det Tosiga Bonnadagen. Och ja, det är liksom, det är saker som dyker upp, men det är inte jätteofta sånt händer. Nu gjorde jag nog lite sent. Nej, jag fick dem. Och... nej, jag tror inte jag lyckades här. Nej, gjorde jag inte. Det hade annars varit 7 extra liv här, så att... så det var synd att vi inte fick den, men... så, och kan du hoppa ner hit? Så. Det var så jag egentligen skulle gjort innan, men jag tror jag hade lite för mycket fart. Så jag kommer inte ihåg riktigt exakt hur vi gjorde i de andra avsnitten, om vi tog typ en värld per video. Jag tror vi gjorde det, va? Så jag skulle nog kunna se att vi skulle kunna göra färdigt den här världen och liksom avsluta sen. Och jag körde ju liksom any percent vägen. Jag använde speedrun-termen, men jag gillar speedruns. So sue me, liksom. Men jag kör ju inte alla banorna, så att, men det finns väl säkert någon annan som kommer att göra. Kanske Colorado, vem vet. Jag vet nog inte. Jag pratade som om jag typ så här. Wow, kommer han kanske, vi får se. Men jag vet faktiskt inte riktigt. Ingen aning. Svampen, vi ska inte ta sjätte banan i alla fall. Jag har för mig att den är ganska så jobbig. Det är den där typ med de svävande flugorna, tyckte jag. Jag tyckte de såg ut som typ flugor blandat med skalbaggar när jag var mindre. Men de kommer vi inte göra. Jag lyckas aldrig vara bra på den banan, så att... det finns faktiskt en glitch där i början på den banan. Ja, jag vet, speedrun skadar det. Men den kommer vi inte göra, för jag har aldrig lyckats någonsin. Och jag har pratat lite om det innan i något tidigare avsnitt. Typiskt. Om att... jag körde ju race och sånt där på detta spelet. Kör lövet. Löven. König der Löven. Är någon som kan tyska? Det är faktiskt en titel på Lejonkungen. Någonting sånt där typ. Jag tror det är på Sega och... ja, alltså tv-spelen Lejonkungen. Så... oftast när det inte står Lejonkungen så brukar det vara de tyska versionerna som finns att köpa. Och de har jag sett en hel del både på internet och i vissa affärer. Och då har de hetat König der Löwen eller någonting sånt. Andra spelsamlare, som, om det finns några spelsamlare som kollar på detta, så kanske ni känner igen er i detta. Lejonkungen är ett annat spel som jag borde spela igenom. Inte på kanalen, för jag har inte spelat igenom det själv, men jag borde spela någon gång. Det är bara... Jag har spelat igenom det. Alltså, tro det eller ej, men jag har spelat igenom faktiskt Nintendo-versionen. NES-versionen, alltså. Den är så otroligt dålig så att det är nästan pinsamt. Den är inte värd att spelas. Jag ska vara ärlig och säga liksom direkt. Så... men den är inte bra. Det är så dåliga kontroller och grafiken är väldigt dålig för att vara liksom
kommit så sent. Det var bland de sista Nintendo-spelen som släpptes liksom. Men det är typ likadant med Aladdin och Djungelboken också. Jag tror inte jag lyckades där. Jo, det gjorde jag. 5 extra liv. Jag tror inte vi kommer få några problem med extra liven. Liksom i den här. Alltså i slutet på Let's Playen heller. Ta memoryt också. Hur mycket? 16 minuter eller någonting. Ah, ja. Jag lägger inte upp så jätteofta längre. Den var det jag kollade innan va? Kollar jag den? Blomma. 20. Nice. Svamp. Blomma. Typiskt. Kör vi på 8:e banan då. Inte vara mer ledsna över det. Jag tänkte först att det var den där banan. Den är inte rolig. Jag tror det är 9:e banan faktiskt. Den kommer ju komma till sen. Nästa värld sen är... Jag tror att jag skulle tagit det där lövet faktiskt. Nästa värld är isvärlden faktiskt. Den är nog... Jag vet inte riktigt om jag ska säga min minst... Alltså den banan som jag gillar minst, men... Ärligt talat, det finns faktiskt egentligen inte någon värld som jag verkligen avskyr. Det är bara liksom att... Jag vet inte, liksom... Jag har favoriter, har jag. Men jag har inte någon som jag liksom verkligen avskyr. Den här banan är dock jobbig. Det var den jag tänkte på, om det var denna som vi skulle köra nu. Den är inte jobbig så, men alltså det är bara det att gör du misstag så skulle den kunna vara jobbig. Och det som är mest irriterande är ju såklart att du blir jagad av väldigt speciella fiender. Det är de där. Där, jag prickar honom med en typ eldboll eller någonting. Det ser ut som det i alla fall. Så. Och igen! Har jag typ tur? Eller någonting. Jag tror det. Kanske är för att jag har tagit sån riktig paus just nu med att spela in det. Går det bra för en gångs skull? Sådär. Nice! Nu ska vi till slottet nu. Eller luftskeppet, menar jag. Så får vi hoppas att jag tar luftskeppet nu på första försöket. Så ska jag försöka se om jag kan spela ut resten av spelet här under kvällen. Och kanske även hinna spela in något avsnitt i alla fall på Link to the Past-serien. Innan jag liksom går och lägger mig. Dock är inte klockan jättemycket just nu. Klockan är typ... Ja, det har inte lyckats så jättebra än så länge på den här kanalen och kolla på tiden samtidigt som jag spelar. Nu kanske jag kan göra. Jag tror det står typ 8 på kvällen. Någonting sånt, 5 över kanske. Svetten i mina ögon är i vägen. Nej, så illa är det inte, men det var en moped som körde förbi utanför här. För det vet alla att varje gång jag ska spela in så är det någonting som stör. Det är liksom en regel. De sätter upp stora plakat uppe vid våran affär. Där står. Ja, när man är tina, spelar han in. Kom dit och stör. Vi bjuder på saft. Vi klarar bossen i alla fall. Så där klarar vi den i alla fall. Och jag tror att det får faktiskt avsluta videon. Så jag hoppas att ni har tyckt om det här avsnittet. Så hoppas jag att ni kommer att tycka om nästa också. Kanske. Vi får se. Men vi räddade i alla fall kungen. Vi gjorde honom normal. Och han blev Gandalf den grå. Fast mer vit. Vitt skägg var han. Inte grått. Men vi får ett moln. Ja, vi kan spara också. För det är kul att spara. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs i nästa avsnitt. Hej då.